Vilka är detta och vad sysslar de med? Nu ska vi se. Jag tror att det där är en YouTuber. Men lite osäker på henne. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Yomi och Tommy. Ja, såklart. Vad hette TikTok innan det bytte namn? Det hette ju... Det hade ju appen. Nej, det står helt still. Musical.ly. Ja, så heter det ju. Vad är det här för någonting? Det här är en poppit. Använder du en sån själv? Ja, ibland. Jag har framförallt barn som har önskat sig många såna här. Tack så mycket, Märta Stenevi, för att du kom till Lilla Solen. Tack.